Det jag tycker är roligast med internetdagarna, det är ju att man får träffa andra branscher. Och lära mig saker som jag inte har en aning om. Någonting man oftast missar när man går på de här vanliga fackmässorna. Anledningen att vi ställer ut här som företag, det är ju att vi träffar helt andra kundgrupper. Vi får en möjlighet att exponera det vi håller på med. När man jobbar med kvalitet som jag gör, så är det väldigt sällan som kunden faktiskt förstår vad de behöver. Och vid ett sånt här tillfälle så får vi chansen att medvetengöra för dem. Så att de får veta vad de behöver helt enkelt. Vad vi kan erbjuda.